För mig spelar det ingen roll om det är 2 kunder eller 4 000 kunder, för att jobbet ska göras. Jag vill få fram spänningen så att alla har dröm hemma. Släck! Nya avsnitt fullproppade med spänning. Är det någon fågel i boet? Ja, det finns fågel här. Det gäller att fokusera hela tiden. Och sen får man vila upp i stolpe och titta på utsikten. Högspänning, streama nu på Viaplay eller se måndag 21.00 på TV3.